Nu kommer den. Nu kommer solnedgången. Hur jävla vackert är inte det där då? Klockan är 22.06. Nej, 22.56. Och solen är uppe. Eller är på väg. Jag vet inte om den är på väg ner eller på väg upp. Och det är ju nu som jag egentligen är som piggast på hela dygnet. Så nu kör vi. Kramar ur det sista ur vintern, de här små dropparna som är nog så värdefulla. Klockan är nu 12:30 och jag tackar för den här gången. Det är brutalt kul att åka skidor på natten. Hej då! Julius Aspman, medieman.